Ja, Fred Grönvall, Roma IF. Vi ska lansera en nyhet till årets Classic Weekend som avgörs här på Gotland den 22 april. Och det är nämligen att Fred och alla andra löpare i det här loppet kommer att som avslutning gå in och vända på Destination Gotlands lilla snabbfärja Gotlandia 2 här innan man springer i mål och spurtar och förhoppningsvis vinner. Fred, hur kändes det att springa på bildäck? Härlig känsla. Lite science fiction-miljö nästan. Det är inte varje dag man gör det. Har du gjort något liknande någon gång? Nej, faktiskt aldrig. Nej. Du, det är ju så här att ni kan ju vara en klunga som kommer här springande och så kan du avgöra sig. Nej. Här inne vet man aldrig vad som kan hända, eller hur? Nej, när du svänger ner det där bakom balkarna så då kan vad som helst hända. Alltså. Mm. Du, vad säger du om Classic Weekend totalt sett då? Jag vet att du jagar ju det gotländska rekordet som lever sedan 30 år tillbaka. Berätta. Precis, det är en tid på 68,5 minuter i gotländska. 1.08.34 och det är stora målet nu att kunna slå det då. Mm. Och jag känner att jag har förberett mig i år så jag ska ha möjligheten. Det ska inte få uppleva sin 30-årsdag. Mm. Det är stor chans jag känner att det är liksom. Är du i livsform eller? Ja, det vill jag påstå att jag är. Och 50% chans att jag tar det. Mm. Du, det här påhittet nu att ni ska in och vända på bildäcket, ja. Tillför det någonting i det här rekordförsöket eller ställer det till det för dig? Det är ju klart att det välja spår och in där, det är lite utmanande att springa på bildäcket, men samtidigt när du har vänslagit runt där inne, då är det bara att klippa det sista. Det är ut här och så raka spåret mot målet. Här, så spurten börjar egentligen inne på bildäck kan man säga, för sen är det raka spåret. Ja, när du har slagit runt 180 där inne på bort, då börjar spurten. Då är det liksom survival of the fittest. Mm. Nu vill ju vi, att ni som tittar på det här, komma hit till Gotland och utmana Fred. Oavsett om ni bor på Gotland eller om ni är sugna på att komma till Gotland. Vi på Destination Gotland har i alla fall tagit fram ett attraktivt resa- och boendepaket för 1485 kronor per person. Då är det 2 nätter på Scandic, inklusive resa och anmälan. En avgift till det här fantastiska loppet. Klart man måste hitta och utmana dig, Fred. Ja, kom igen nu, löparkompisar. Nu får ni komma hit och bjuda upp till dans. Men du, ska vi avsluta det här med att vi springer in på bildäck igen, eller? Ja. Eller? Vi kollar. Ja, vi gör det. Oh.